Jag ska avrunda till tusental så jag tittar var någonstans jag har tusentalssiffran. Den har jag här. Så tittar jag på siffran till höger om den då. Det är en nio och det ska göra då att den här avrundningssiffran ska höjas till en 2. Så det här blir då ungefär detsamma som 42 000 stycken.